Du har 2 gamla meddelanden. Inkom igår klockan 19:21. Ja, tjena Olof, fan är jag förbannad som helvete. Nu är jag ute i båtjäveln igen. Och kan fan inte rubba den jävla ryckstarten. Vad i helvete är det som händer med de här båtjävla kukmotorerna? Det går fan inte att rycka och rubba snöret. Jag får inte av huven på den här jävla kukmotorn heller. Så att slå mig en signal ifall du vet något. Hej. Inkom igår klockan 19:26. Ja, hej Olof, hörde du hur fint det går nu? Det var ju bara det att det var ett växelläge i den så att säga. Det var ju det som var lite jävla. Jag är ju så ovan till någon växeljävel i den. Eller så backen låg i den och sånt där. Det var därför bara, så gick den hur bra som helst. Så att, men det blåser så jävligt, jag vet inte, jag vill inte gå så långt. Så att, men nu är det igång, det går ju som ett spett. Vi hördes Olof, hej.